Nomineringsfilmerna för årets bygge sponsras av Kramo för en bra dag på jobbet. Litet och yteffektivt brukar vara mantrat för hyresrätter. Men i projektet Strandgården i Mariestad har det kommunala allmännyttiga bostadsbolaget Mariehus gått mot strömmen och byggt generösa och lyxiga bostäder till sina hyresgäster. Vi fick väl ett bra anbud från NCC och sen har bygget gått väldigt smärtfritt. Däremot så har det kanske varit en hel del jobb när det gäller byggnadslov och få till starten. Men själva processen när vi väl hade köpt tomten har ju gått väldigt bra. Mariehus flaggskepp ligger alldeles intill Vänerns strand. Totalt har huset 37 bostäder där nästan alla har stora balkonger och uterum med sol större delen av dagen. Enligt projektets arkitekt Ulf Johansson har den arkitektoniska utmaningen handlat mycket om att ta tillvara det stora innanhavets vattenspegel och sudda ut gränsen mellan ute och inne. Att bygga nära vatten kan innebära byggtekniska utmaningar. Men trots att grundvattnet står mot husgrunden har grundläggningen varit enkel enligt Jan Sahl, projektchef på NCC. Den byggtekniska utmaningen har istället varit balkongerna. Problemet här det var att få en bärning på de stora ytorna givetvis. Så att de pelarna som står på balkongerna de har vi flyttat på några gånger för att få det så tekniskt och ekonomiskt bra som möjligt. I arbetet med Strandgården har samverkan varit ett ledord. Exempelvis har den bastu som alla boende har tillgång till byggts av elever vid den lokala gymnasieskolan. Ja, samverkan här har ju fungerat mycket bra och det är ju ganska lång tid som ett sånt här projekt pågår. Ungefär 3 år från när man börjar tills det är inflyttat och allt är i sin ordning. Och jag har jobbat med Mariehus på flera projekt och tycker att det fungerar väldigt bra. Vi har en bra personkemi mellan mig och vd:n Jonas Hedberg. Och i detta projektet som NCC genomförde har vi haft en projektgrupp som har jobbat tillsammans och resultatet är vi väldigt nöjda med. Ja, att Strandgården är ett lyckat projekt, det är alla involverade överens om. Särskilt hyresgästerna som bor där.